Tjolupa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute i världen för att det delar med oss helt enkelt. Jag tänkte faktiskt att jag ska säga grattis till er som är närmaste helt enkelt. Vi ser vem som är närmaste idag. Så, idag är det faktiskt tisdagen den 17 oktober 2023. I vecka 42. Och det är två stycken som är närmaste. Den är för personen heter Antonia. Grattis Antonia på din närmaste upp. Du får en fantastisk trevlig dag. Och känner mig till Antonia så får ni jättegärna skicka med hälsa till den personen. Det är helt enkelt. Andra personen heter Tony. Grattis på din närmaste upp. Du får en fantastisk trevlig dag. Och sätta en uttal helt enkelt. Men det är svårt att uttala som namn helt enkelt. Men jag hoppas att du får en fantastisk trevlig dag du också helt enkelt. Känner ni som heter både Antonia och Tony. Så får ni jäkla skriva en hälsa till den personen då helt enkelt. Men det var allt för min video. Glöm att like, kommentera, prenumerera, subscribe på kanalen. Så syns vi i nästa video. Hejdå.